Oh my God. Programmet presenteras av betsafe.com. Now when I was a little boy, at the age of 5, I had something in my pocket. Keeps a lot of folks alive. Tillbaka från reklamen då, du tyckte att Nisse var lite blyg när han, när du frågade vilka stadsdel eller stad han ville möta någon på. Ja, det är klart, man ska ju vara lite blyg ibland, men ibland kan man sätta ut hakan. Jag menar, Hayes ville att jag skulle säga att jag vill möta någon i Göteborg. Och så blir hela Göteborg och slackar på mig och vill se mig sönderslagen. Nej, jag sa inte så här. Jag sa, jag vill möta någon i Malmö, så kommer hela Rosengård vilja packa ihop det och skicka det tillbaka till USA. Någonting åt det hållet. Men var det du skulle till Göteborg? Jag kanske ska dit nästa helg. Så, att... så ni som bor i Rosengård, Nisse är i Göteborg nästa helg? Jag stannar i Stockholm. Mm. Ja, men vi pratar ju lite om buren där. Råttburen, vanliga buren, MMA-buren. Don't push it. Don't push it. Hur känner du för det? Hur känner du? Jag känner så här att det ska bli ganska kul att se hur du gör faktiskt. Mm. Och vägen dit är ju alltid roligt. Det är nästan det som är roligast faktiskt. När man får stryk och en nybörjare MMA får jäkligt mycket stryk. Det är det du menar. Du vill få mig. Jag kan ju säga så här då. Ja, det är ju du som är stjärnan i det hela. Men man har ju haft en liten MMA-dröm själv. Men jag åkte ut till Forza Fighting. Körde ett pass. Brände sönder knäna och fötterna på mattan. Och så tänkte jag så här. Nej, det är ingenting för mig. Då var jag färdig. Och jag är sönderbränd på knä. Nej, det funkar inte. Nej, det funkar inte. Men har du bestämt dig till 100%? Du ska köra MMA? Nej, inget är bestämt. Inget är bestämt. Så, du kan, så vi kanske inte ens ser dig i råttburen? Nej. Du kommer också få stryka efter det här, Mastak. Nej. Vet att det finns MMA för dvärgar också? Så stäng av kameran snart. Han ska få jag en på YouTube, det var dolly shaggy. Säg, ganska stor, gigantisk fågelbur. Och så var det två dvärgar där inne som hittades i en bar i någon pub i England. Har du sett dvärgfighten i Jerry Springer? Nej. Den youtubaren, det är jag otroligt. Ja, ja. Oh, hur som helst, det jag kan svara är... Det är förolämpning på hög nivå här. Ja, det är det. Men de heter Little People. Inte dvärgar. Säger Erik Svanberg i alla fall. Nej, Small People, sa han. BP:s ordförande, svenska gamla Eriksson, vdn, råkar säga det. Hur som helst, som svar på din fråga, jag har andra grejer på gång i stående fighting som också väntar med kontrakt och så vidare. Så att jag måste träffa Black Yoda, Tabo. A.k.a. Tabo. Yes. Nej, men vi ska gå igenom allting och planera min höst lite grann. För att nu är jag ändå tillbaka i Sverige. Jag börjar med mitt heltidsjobb igen och du vet, det går inte att köra som proffs. Jobb på bank? Yes, så att jag... Vilken bank? Jag tänkte ifall någon tänkte råna och utmana dig på plats. Nordea, företagskontor i Globen. Vi har inga kontanter där, så att... Men Nisse är det. Ja, men Nisse. Ni från Rosengård. Men jag kanske har 20 spänn på fickan som jag snott av Hej, så att lite kan man vinna på det. Nej, men så att jag kan säga så här, med stor sannolikhet så kommer jag slåss igen i en råttbur snart. Men varför sitter jag här med två, alltså, de två värsta jäklarna på jorden? Och så en kamera på det också. Och mikrofoner. Och mikrofoner, du ser. Ja. Ja, men alltså, jag blev lite konfunderad på ditt svar nu. Alltså, så att, menar du att du backar? Eller menar du bara att vi får se? Ja, vad händer? Jag vill höra, ja, jag ska köra MMA. Ja, jag ska köra MMA. Och alla ni i Rosengård, Göteborg, Umeå. Oj, vad kommer ihåg det här. Jo, wow. Passa er, för Honeyberry don't care. Han utmanar Säder. Jag utmanar alla. Om du ser det här, Illir Latifi. Nej, jag skojar bara. Illir, I love you, du är bäst. Klipp bort det här, klipp. Tabo, det var inte mitt fel. Ska vi gå till tävlingen eller ska vi fortsätta med? Så det är bestämt, du ska köra MMA. Här, vi bestämmer det åt dig. Okej, jag ska köra MMA. Så nästa gång. Nästa gång så. Råttan i buren.
Yes, Råttan i buren. Han har faktiskt ett till smeknamn som inte ni vet. Det fick han i Italien 2009 av mig och Björn Kjellström. Eller egentligen Björn Kjellström fick han av. Och det är Ratboy. Och vi bryter för reklam. Just det, Ratboy. Ratboy. Det är därför vi alltid kommenterar med buren, att det är en råttbur och sådär. Så att Ratty. Och du gillar ost. Ost gillar han också. Det gör jag faktiskt, tyvärr. Så det stämmer ju ganska bra in. Men nej, ni ska kalla mig Honeybadger nu. De gillar också ost. Honeybadger. Så det här är inte det sista vi ser av Nisse. Det är precis början på din MMA-karriär. Ja, jag tror att det är början på det mesta faktiskt. Ja, början på slutet. Det kommer att gå skitbra. Ska vi utlysa en liten tävling? Yes. Hayes från Budo Fitness utlyser vad? Vad vinner man? Man vinner vinstpaket då, ett MMA-paket som består av handskar Hornet från Fighter och benskydd Avenger från Fighter också. Och ett Pronex Susp från Fighter. Så hela kitet kommer från Fighter. Det ligger ungefär på 1200 kronor. 1295 om jag inte minns helt fel. Och frågan är, vad väger jag? För att kunna delta i tävlingen så måste du komma in och tyvärr lyfta mig. Så får ni chansa så att säga vad jag väger. Så kan ni lyfta fyrsiffrigt så kom in till Budon Fitness. Ta med er en gaffeltruck. Tack och hej. Så det betyder att för att kunna delta så måste man komma till Budo Fitness och lyfta det. Man får inte bara gissa. Så man måste komma till Budo Fitness, skriva sitt namn på en lapp och skriva vad man tror du väger. På så sätt kunna sålla ut vinnaren. Ja. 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 Yes. Det säger så då. Mm. Så att det är alltid någon som kommer tycka att ja. Spring till Budo Fitness nu. Spring till Budo Fitness. Kom och lyft mig. Välkomna. Vilka dagar jobbar du? Vart bor du? Ja, precis. Gatunummer. Ja, nej, men jag jobbar ju måndag till fredag då på Sveavägen och i Megastore. Så att det kan ju jag oftast ringa ner och falla mig kolla om jag är där. Men det är bara komma dit. Skulle jag nu inte vara där den dagen ni är där på tävlingen så får ni bara gissa min vikt. Det är okej också. Och Hayes telefonnummer är? Kan du ruta till? 112 heter Hjälp. Och det positiva i kråksången är att det finns en kiropraktor precis bredvid Budo Fitness på Sveavägen. För att lyfta Hayes, det är som att skotta på, vad heter det? Nordpolen. Sibirien. Ja. You will get hurt. Så ja. Budo Fitness, Sveavägen, Västberga. Spring in. Väg. Eller? Spring in, väg. Kom in och så ska ni lyfta mig. Var det här så svårt eller? Kom in, lyft mig, gissa min vikt. Så finner ni ett jättebra. Lyft han och bär med honom hem. Ja, precis. Så vinner ni ett jättebra pris. Något mer om Nisse? Några sista ord. Tacka fansen. Tacka fansen. Jag tackar alla fans. Alla som hatar mig och älskar mig och så vidare. Nej, men Fighter. Grym. Sponsring. Budon Fitness. Strength. Vad fan är det mer? Balance. Balance. På Lästermarkagatan. Balance City. Kalori. Andra får vara med på törn. Och sen mina tränare då. Hayes, Tabo, Fredrik Haldén och Blackhouse och Alexander Palma som har hjälpt mig hit också. Så att, och de jag tränar med såklart. Och Gud och mamma och alla de där också. Hayes, vill du avsluta programmet? Kameran är din. Programmet presenteras inte av programmet presenteras däremot av Bud och Fitness, allt för din träning. Fighter, SB Sport, Södermalms Shaolin och Honeyberger Fighting Team. Glöm inte Dirty. Förlåt? Dirty. Och Dirty. Det lät ganska dirty där. Dirty. Dirty. Då är vi klara. Tack Mans, tack. Tack. Tack själva. Kul att vi fick komma och gästa dig i din härliga studio. Kul att ni höll mig i sällskap. Ja, ses i Vegas nästa nu gång. Slåss vi. Det rehab. Vet du. Rehab. Rehab. Ah! Inga problem. Vi ses. See ya. Now when I was a little boy at the age of 5 I had something in my bucket keeps a lot of folks alive. Programmet presenteras av Betsafe.com.